många delar är det? Ja, det är ju tre delar, eller fyra, fem delar egentligen. Det är ju huvuddelen här som är uppdelad i två sektioner och tre överläggare där. Lite lägre del där ner, där tror jag röken drar ner. Här har du liksom själva röktunneln upp då. Så här har du en, två, tre fack du kan montera i. Hur mycket vill du ha den här grillen? Extremt mycket. Extremt mycket? Ja, extremt. Jag skulle kunna säga att en ha-faktor på ungefär en skala 1-10. Om man fick välja mellan dig då. Och den här grillen. Och den här grillen. Så är det nog lite 50-50 just nu liksom. Mm. Om jag säger att jag skulle vara okej med att bo i villa och vi kan skaffa en grill. Och då är det ju win-win. Du är en jävla win alltså. Ja, men verkligen. Vi får fundera på det och tycker att vi skålar på det. Liksom. En skön grill och en skön fortsatt missa. Ja, missa.